Jag älskar utmaningar, utveckling, samverkan. Allt det här får jag som coach. Att få stötta personen i sin karriär. Det är en resa som är helt underbar. Jag jobbar som coach på Nytida. Nytida är en daglig verksamhet där vi jobbar med personer med kognitiv funktionsnedsättning som vill komma ut i jobb och praktik. Vi måste lära känna personen vi ska jobba med. Skapa en bra relation så att de vågar ta klivet ut i praktik och jobb. Supportet Bobben fungerar. Det ger många en chans att faktiskt komma ut i ett arbete och få en anställning. Jag har hjälpt 3 personer den sista tiden att komma vidare och många fler är på gång. När jag tänker på alla personer som kommit ut i praktik, kommer vidare i sitt liv. Det känns jättebra. Det är en häftig upplevelse att vara med dem.